I den här filmen har jag tänkt gå igenom hur man kodar metoden skriv ut alla ifrån personalregisterklassen. Jag ska ta och visa den kod som fanns med i workshop-uppgiften eller workshop-uppgiftens förutsättningar. Det stod att man skulle skriva av den här koden så skulle den diskuteras i gruppen. Vad vi kan se här i den inledande koden på klassen, det är att den använder sig av en hashmap-objekt. Jag har kallat det privata fältet här för personal. Och det är alltså en lång lista som innehåller information om personal och dessutom ett personal-ID. En hashmap, det funkar alltså så att man håller reda på ett objekt av en viss typ. Här ser vi på PowerPointen i bakgrunden personobjekt. Man håller reda på dem med hjälp av ett objekt av en annan typ. I det här fallet en sträng. Man pratar om ett nyckel- och värdepar. Här kan vi alltså se att i det här objektet, personalregisterobjektet, som heter personalregister i det här fallet. I det objektet så finns det ett antal sådana här nyckelvärdepar. Vi ser 3,5 stycken här på bilden. Men här finns det alltså jämfört med en arraylist inte några indexpositioner utan man håller reda på personalen med hjälp av deras ID. Är det så att jag anger ID A13 så kommer jag få tillgång till objektet Bo-Bullet. Eller personobjektet som har namnet Bo-Bullet. Ska se för och efter. Ja, ska titta på koden för detta nu då. För det som uppgiften gick ut på, det var helt enkelt att göra en metod som skriver ut både nyckeln och värdet. Och innan jag fortsätter kodningen och drar igång med kodningen så kan jag visa en annan. Jag har ett annat fönster igång här där jag redan har kodat färdigt personalregisterklassen och har ett antal instanserade objekt här nere. På personalregisterobjektet som alltså innehåller våran hashmap vill jag kunna göra det här. Vi kan anropa metoden skriv ut alla och då helt enkelt få ut en lista. Nu ska vi se, nu gör det en gång till. Få ut en lista med de för- och efternamn på personerna som finns i det här registret och dessutom ett ID som talar om anställnings-ID för de här olika personerna. Men återigen då, de här nycklarna, de tillhör inte personklassen eller personklassens objekt utan de är fristående och används som index inuti min hashmap. Ja, vi ska titta på kodningen för det. Så för att vi ska börja med, nu ska vi göra som vanligt, en publikmetod. Jag ska ge den ett namn. Skriv ut alla. Start och slut Måsvinge. Jag ska fundera på om den ska returnera något. Nej, det ska den faktiskt inte den här. Den ska vara systematprintln, så därför säger jag att det ska vara void. Så. Och här vet jag nu att jag ska göra någon form av iteration eller snurra. Eller hur? En loop är ett annat ord för det där. Snurra igenom. Jag ska snurra igenom hashmappen. Fast, ja, inte riktigt. Jag ska snurra igenom alla namn. Alla ID ska jag säga. Som finns i hashmappen. Jag ska förklara vad jag menar med det. Jo, jag vill alltså visa den här
bilden igen. Jag vill gå in här nu och för varje sån här, alltså för varje nyckel så vill jag göra någonting. Jag vill först ta A13 och göra någonting med den och sen vill jag ta B01 och göra något med den. Och vad är det jag vill göra då? Jo, jag vill gå in i den här hashmappen och hämta ut det här objektet. Det finns en hashmap-metod som heter get. Härligt, eller hur? Den här hashmap-metoden get, den funkar så att jag skriver namnet på hashmappen och sen skickar jag in nyckeln. Då får jag ut objektet. For någonting i någonting ska jag göra något. Kommer ni ihåg for each-loopen? Hur den såg ut? Jag gjorde alltså så att jag lägger den på nästa. Man kan göra olika som sagt. Här ska jag för varje nyckel göra någonting. Och vad var nycklarna då? Jo, de var ju gjorda av sträng i den här. Så för varje sträng som jag kallar för anställnings-ID, för det var ju faktiskt där de var, i samlingen någonting ska jag göra någonting. Det var så det var. Och här blir det lite så där knepigt. Ja, alltså man tänker ju lätt att det är hashmappen man ska in i här. Men grejen är att den samling jag vill snurra över är alltså samlingen av nycklar. Och de får man tag på med hjälp av en speciell metod som tillhör hashmap-klassen. Nu ska vi se. Personal heter våran hashmap. Så om jag går in i personal och sen kör jag metoden .keyset. Då kommer den metoden, när jag skriver personal som är hashmappen .keyset, då kommer den här metoden, den kommer returnera en set. Den returnerar en set med strängar. En set med alla de strängar som finns i just den här hashmappen. Och det är den som jag nu vill iterera igenom. Jag vill ta det första anställnings-idet, sen det andra anställnings-idet och så vidare. For each-loopen funkar ju så att den byter ju värde varje varv, eller hur? Men återigen, det är inte personal, det är inte hashmappen som är samlingen än, utan det är personal.keyset, alltså det som returneras när jag kör med metoden keyset. En set med alla de nycklar som finns i hashmappen. Okej? Och vad vill jag göra sen då? Jo, jag vill hämta ut en anställd, eller hur? Det var ju det vi sa. Vi ville komma åt en anställd, för jag ville ju sen då hämta och skriva ut förnamnet och sen efternamnet. Och sen skulle jag ju även skriva ut det här anställningsidet. Det var ju så det var. Ja. Just det. Så att jag gör så här. Nu vill jag gör en lokal variabel av den här personklassen. Person en anställd vill jag nu att den ska ha ett värde. Jag ska gå in i hashmappen och hämta ut första personen. Och då skriver jag hashmappens namn, personal, punkt. Och så nu är det läge att köra den där get-metoden. Men för att get-metoden ska hämta ut rätt värde så måste jag skicka in en nyckel. Jag har ju gjort här en variabel som första gången ska innehålla den första nyckeln jag får tag på. Och den andra ska innehålla nästa. Och så ska den helt enkelt göra det här tills for each, för alla de som finns i den här hashmappen.
Så genom att göra så här så kommer jag varje varv få ut en ny anställd eftersom jag skickar in en ny nyckel. Och nycklarna har jag fått tag på genom att köra personal.keyset. För den hämtar alltså ut alla nycklar ifrån hashmappen och levererar dem som en set. Jag vet att det är lite komplext, men det är faktiskt bara samma sak i flera steg. Och det gäller att tänka på att det jag skriver här är alltså inte bara, det är inte personal. Det är inte den samlingen som jag snurrar i, utan det är faktiskt den samling som kommer ut när jag kör personal.keyset. Jag läser om jag tjatar och upprepar mig mycket här. Men nu har vi alltså tillgång till en person i en anställd. Anställd var väl bättre. Så, en anställd. Och vad ska vi göra sen då? Jo, vi ska ju skriva ut förnamnet och vi ska skriva ut efternamnet och sen så ska vi skriva ut ID. Så jag tänker att jag kan göra så här. Ja, jag tror att jag gör så att för att få till det här lite smidigare så hämtar jag ut både för- och efternamn. Jag gör det först. Och så lägger jag ihop dem till en enda sträng som jag kallar för namn. Man ska förklara varför jag gillar att göra så. Jag gör string namn, återigen bara en lokal variabel som jag kallar för namn. Eller jag kallar för hela namnet kanske. Nej, det får heta namn, men det innehåller hela namnet. Stringnamn, den är lika med. Nu vill jag hämta förnamnet från min anställde. Och då är det en anställd. Punkt. Jag har ju tillgång till ett personobjekt och då kan jag ju använda metoderna som finns i den där personklassen. Trycker på Ctrl-Enter eller Ctrl-mellanslag ska jag säga. Och kan ju här se att jag har metoden getFörnamn. Jag hämtar förnamnet. Och så plussar jag på ett litet mellanslag däremellan. För jag vill ju ha liksom först förnamnet, sen mellanslag, sen efternamnet. Och sen går jag in i en anställd objektet igen. En anställd. Och så det gäller att skriva rätt också. En anställd. Det gäller att skriva rätt också. Eller hur var det? En anställd. Men nej, då gör jag väl sådär då. Men det var väl så jag har skrivit. Punkt. Där kom de metoderna. Och så kör vi get efternamn. Nu bakar jag ihop förnamnet, mellanslag, get efternamn och allt det lagras i variabeln namn. Och sen är det dags att skriva ut det. System out. Jag ville göra så här för jag ska ju först skriva ut anställnings-id. Kommer ni ihåg så? Det var ju så det såg ut. Och jag vill ju att de här ska komma på samma rad. Så anställnings-id, det är ju en sträng. Jag har ju sagt det, den har ju ett nytt värde varje varv, eller hur? Det är den jag skickar in här i get. Den är ju en sträng, det kommer ju vara A01 eller whatever. Så det skrivs nu ut först här. Anställnings-id skrivs ut. Och sen skriver jag ut då, ja, det ska bli snyggt. Mellanslag. Plus skulle vi ha, plus mellanslag, plus. Och sen har jag nu både för efternamn sparat. Så där hade ju såklart inte behövt slagit ihop dem till inte en anställd namn ska det stå. Så. Ja. Bra, då är vi faktiskt hemma. Jag hade som sagt kunnat kört en anställd.get förnamnet.get direkt där i den här kodraden. Kan man göra om man vill. Jag gillar att göra i ordning saker innan jag använder dem.